Dag 28. 5 ord per dag. Repetition. Vad? En dag. Inte. Bara. Vilka. Jag. Du. En måltid. 2 måltider. En måltid. 2 måltider. Äta frukost. Äta frukost. Äta lunch. Äta lunch. Äta middag. Äta middag. Äta kvällsmat. Äta kvällsmat. Fika. Fika. Äta mellanmål. Äta mellanmål. Vilka måltider äter jag på en dag? Vilka måltider äter jag på en dag? Jag äter frukost. Jag äter frukost. Jag äter lunch. Jag äter lunch. Jag fikar. Jag fikar. Jag äter mellanmål. Jag äter mellanmål. Jag äter middag. Jag äter middag. Jag äter kvällsmat. Jag äter kvällsmat. Vad äter du? Vad äter du? Jag äter bara frukost, lunch och middag. Jag äter bara frukost, lunch och middag. Jag äter inte mellanmål och inte kvällsmat. Jag äter inte mellanmål och inte kvällsmat. Du kan lära dig 800 ord på 160 dagar med 5 ord per dag. A1-nivån i språk är 800 ord. Prenumerera och lär dig svenska varje dag.